Ja, men det här blir bra. Kan vi komma ner nästa fredag och se det klart? This is the real life of a company called Jarud's Classic Cars. Located in the middle of Sweden from the county of Dala-Hästar. A group of people with passion for cars where details is everything. This is where the dreams come true. This is where they will build your dream. Hej och välkommen till en ny vlogg. Nu är vi 12 januari här. Och vi fick hem 2 nya bilar hem från USA i fredags. Här kommer. Varför får jag alltid göra när det är 71 grader kallt och sånt här? Va? Jag och Max, vi har ju på med massa annat. Det är fan med på gärsken att jag kommer under då. Nej men det går så Dra ut det. för dina skor. Spiderman. Vart hamnade den? Under nästa bil. Spider-Pig. Om det är någon som gnäller på buret tak på den här bilen så tar jag inga ansvar. Vad är sånt så svårt det här? Alltså, I love it! Woo! Så det är en Suburban. Och sen är det en Cadillac. Men vart är nycklarna då? Men du skris. Så Cadillacen står ute hos farsan där och Suburban var våran som vi ska sälja. Så den här ska väl också på med rätt belysning söka, beställa lite intyg och slå in lite chassinummer i ramen och lite sådär och förbereda. Och sen ska den här också registreringsbesiktas. Den här är ju också så otroligt fin i karossen. Den här är ju också så här supergod när man kollar på de här kanterna liksom. Det är så här man kollar och sen att underkant på dörrarna är ju också tvärärlig. Sen den här utrustningen, den här är lite mer lyxigare än den blåa. De här elhissar och plyschinredning, det är ju en riktig jävla päron till farsa bil det här. Det är nog fan med fullkörning på plåten. Andreas är här, Jimmy är hemma nu. Så nu är det fullkött med massa plåtarbeten där ute i plåtverkstan igen. Krille och Klabbe håller på för fullt med de här racerbilarna åt Selina där. Så jag och Max, vi satt i fredags och gjorde ordning massa schabloner som ska vi ha. Vi ska ju göra en rätt så cool lackering på de där racerbilarna. Sen har vi ett möte nu med Volvo PV-kunden nu på onsdag. Vi får se hur mycket luva kunderna måste ha. Jeffens Mustang är det mycket som är på gång på. Så Jimmy är tillbaks nu, så nu jäklar köttar vi igång med Jeffens Mustang igen. Och jag och Andreas ska hålla på med huven så att vi kan sätta de här billigt frästa gångjärnen då, så att det går upp med huven. Så det är väl vårt mål att vi ska kunna gå upp med huven. Så när huvuddelen är klar då börjar vi få med dörrarna, så vi sätter dörrarnas linje. Men det kan vi ta där ute. Vi kör igång den här veckan så får se vart vi hamnar.
Ja, du har gjort en del som man ska luta sig mot också. Mm. Precis. Så att det inte finns någon risk att han trillar ner emot Nej. det hjulet. Men jag vill ju att allting följer med motorn. Det får inte sitta fast i ramen här till exempel. Nej. När motorn står och vibrerar så ska ju det där vibrera med motorn. Det här är bara en superlätt prototyp. Så jag ska ju göra den här i ett riktigt vettigt material. Men jag funderade på om jag kunde använda mig av någon skruv någonstans. Det hade varit alldeles ypperligt att gjort ett fäste där, men det var upptaget i hålet. Man vill ju liksom inte, skulle ju kunna lägga mig här emot till exempel. Det där är så här böjtos, både där håller och där. Kallt är det. Är det 17 mil? Vad gräver du efter? Nej, jag har ställt en pall här med lite delar som inte har plats med inomhus. Det är instrumentbrädan till Volvo PV:n jag letar efter. Jag tror att det är den här snögen jag la den i. Vad djupt då. I alla fall inredning till den. Tror du jag fyndar någonting då eller? Är det bara PV-grejer? Det är fan bättre ordning än på Ikea. Men va? Jävlar vad dålig han var. Ja, måste bygga nytt. Här var skönt, då fick jag in den. Men när jag inte hade i mitt minne då att han var så här dålig som han var. Nu vet jag vart rattstången ska upp någonstans om jag får i den här. Eller i alla fall ta ett mått. Så jag vet vart rattstången ska komma upp. Jag tror att vi kanske kommer att bygga en ny. Eller om vi bara bygger en ny ovandel. Kanske måste finnas en bättre begagnad någonstans. En ny instrumentbräda. Någonstans. Ja, om det är någon har någon som tittar då får de gärna kommentera. Det är väldigt tunt här också. Så då måste man förstärka det med riktig glasfiber. Inte bara spackel. Den här, det är motsatsen till Bad Boy. Vad heter han då? Det är Baby Boy. Baby Boy. Vad är det här gröna? Det. Ja. Det är glasfiberspackel. Det är spackel som är uppbyggt av glasfiber. Det är lite hårdare än vanligt spackel, alltså det spricker inte lika lätt. Sen lägger man det vanliga fina spacklet uppe på.
Mättemar. Vem är det? Mättemar. Står det där? Nej, men jag kom på det nu. Mättemar. Vad är det för något? Vem är det? Mättemar. Fråga inte mig. Vad sa du? Ja, är det så? Mättemar, det är någon drottning. Andreas, jag säger att du kan det där. Det är för fan inte med på film eller? Håll lite bilen grejer. Håll undan politik och kunglighet härifrån. Kronprinsessan Mette-Marit av Norge. Kolla! Jag är ju för fan rätt! Ha! Så jävla utbildad! Kaffe! Stiligt. Han satte fast den där. Där. Men i kylan, emot kylan. Inte emot. Den sitter inte Den fast sitter i kylan. i den, ja. För kylan sitter fast där. Så den här vinkeln är inte nödvändig för kylans skull, men det är ju för att hålla styrsel upp hit. Ja men alltså grejerna, sådana här fina originalbilar. Det här är ju verkligen en fin originalbil. En Suburban ifrån 88. Och sånt här, är inte det lite härligt att få med? Supertrevliga grejer tycker jag. Som ger också ett mervärde liksom för köparen. Och som sagt, det här är ju en 88 Suburban. Och det betyder att vi ska ta den till besiktningen helt enkelt. Och då finns det ju en identifieringslapp i dörren och lite sånt här som säger mått och vikter och ja men chassinumret, det var vi inne på, 87an. Det är ju egentligen därför vi sitter här. Man läser av chassinumret på den här bilen för att få fram liksom vad det framförallt är för motor. Och det är lite det jag gör nu, precis som ni gjorde, du och Claes förra vloggen. Och det där var ju alltså en 87a Chevrolet Silverado. Och i den bilen då är det ett K i chassinumret. I identifieringsnumret på bilen helt enkelt. Som säger att det är en 350 TBI i den bilen. Och det är en ganska vanlig sån här truckmotor ifrån, som man använde på 70-80-talet. En otroligt enkel standard skeva motor som används i ganska många olika bilar i olika former. Och nu är det ju så här hörni, att jag har ju inte de här koderna i huvudet. Utan jag använder nu för tiden ChatGPT. Supersmidigt. Lägg in chassinumret, fråga vad det är för motor i bilen. Tjopp, men en till grej på de här gamla skevorna. Det finns i handskfacken så sitter det lappar. Såna här. Och det är alltså identifieringen, vad ska man säga, hur ska man säga det här då? Options på bilen. När du köper en ny bil så gör du tillval eller utrustningslistan. Den sitter på de här bilarna i handskfacket. Så då kan man gå in och så kan man liksom koda av de här koderna så får man fram vad det var för utrustning på bilen när den var ny. För 20 år sedan när jag började med det här, då var det extremt viktigt för många som köpte moparbilar, alltså Dodge Charger eller Plymouth Roadrunner eller ni vet de här muskelbilarna, att det skulle vara matching numbers i dem. Och då gick man efter en sån här bodytag på bilen och så jämförde man ju koderna liksom på bilen. Vad det var för utrustning, vad det var för options på bilen. Var det en super high performance motor i den, satt originalmotorn i. Var den utrustad med, jag vet inte vad det kan vara. Men alltså färgkoder, allting. Matching numbers, det betyder ju att hela bilen ska matcha. Från att den var ny. Idag kan jag säga, det här är ju långt ifrån 20 år sedan, så kostar de flesta matching numbers bilarna väldigt mycket mer än vad de gjorde för 20 år sedan. Tack vare alla bilprogram kanske. Allt det här som har gjort att bilarna har stigit i värdet. Vårt intresse, inflationen, ja men ni vet allt det där.
Men det är lite kul med de här gamla bilarna. Det finns ju väldigt mycket historia och det finns ju väldigt mycket att utläsa genom ett chassinummer eller vad det nu kan vara. Jag tycker det är kul. Spännande. Och köp den här Suburban. Alltså vem behöver den inte? En grej till med den här Suburban innan vi avslutar med den här. Du sa någonting till mig när vi rullade ut den här. Det var att den här fisken, den betydde något. Alltså, jag älskar ju ChatGPT. Vi kollar. Vad betyder denna fisk? Kan man skriva så? Tror ni vi får upp någonting? Alltså man borde ju få det. Tycker ändå att ChatGPT har en tendens. Kolla! Det där är den kristna fisken, oftast kallad Lichis. Okej, vad den betyder. Symbolen användes av tidigt kristna som ett hemligt kännetecken. Det är alltså det grekiska ordet för fisk. Står alltså för kristen tro. Den här bilen, den står för kristen tro, hörni. Okej, varför den sitter på bilar? Vanlig som dekalemblem, särskilt i USA, kan betyda föraren är kristen. Det här alltså är ett märke som barn i bilen eller hund i bilen. Här har vi en kristen person i bilen. Ja, men den här radion stämmer inte riktigt. Hur ska du göra då? Får du slipa eller ska du... Nej, så formar ut den här lite till här. Ja. Sen så... Idag blir det köttbullar. Ja, exakt. Vad svårt det är att se kanten. Nu börjar man på se dåligt i åldern. Alltså vart kanten går eller? Nu har jag ett väck där i skarven, va? Så den här linjen följer med ut i den här och ner. Ja, nog är det ett väck där. Ja, inte. Exakt. Ja, nej, men då ska jag släppa upp det där lite. Är det någon som har Västermalms telefoner? Boom! Jag har fått ett litet paket från Milwaukee. Jäklar vad fränt. Mycket nytt, smått och gott. De här kör ju mycket crossgrabbar med. Så jag tror bara man kommer in i en sån här då skruvar man desto mer i sån här. Använder det här mer. Och sen en startbooster. Milwaukees startbooster. Åh jävlar, Den var bra drag i den där lampan. De vet att det är svinmörkt varje gång det är strömtorsk. Oj. Oj, oj, oj. Okej. Vad menas med det då? Jo, men det är ju det här som är lite roligt. Alltså vi har ju 2 andra startboosters som aldrig är laddade. Och det är väl därför det här är smidigt. För då tar man ju bara ett... Alltså vi har ju alltid M18 batteri laddade. Är det batteri här i?
Nej, det är en konning här i. Ja. Så man tjongar ju i ett batteri. Så trycker man på den här. Då laddar den ju upp konningen. Det är så du får ur så mycket ström ur boosten. Så det han gör nu är att ladda upp konningen. Så du kan ju köra med små batterierna eller stora. Det spelar liksom ingen roll för starthjälpens skull. Det är ju bara hur lång tid eller hur mycket du kan ladda upp. Vi såg ju när de lanserade det här i USA. Och det var väl ett år sedan du såg det på mässan. Att det skulle komma. Så den här är ju väldigt intressant att prova på. Sen har vi bytt ut massa... Vi har ju haft några slitvargar som halvtums muttismacken till exempel. Vart en ny. Den gamla här någonstans, den ser för jäkla bra ut. Men den tuffar och går. Men den ser inte så kul ut. Så nu vart det med gummi. Vi har så det är ett stötskydd här. Kan man kasta den i backen då? Exakt. Och den här är också lite jävla mindre än vad hans kusin är någonstans då. Ja. Nej, alltså allting blir ju... Det är ju så de jobbar. De blir ju mindre och smäckrare och starkare. Så det är roligt. Få byta ut lite. En ordentlig tuff kille. Den här var det med sidoantag va? Ja, precis. Den ligger här. Där, ja. Så när nu börjar de bli så små så nu måste vi nästan printa någonting som håller i han i hållarna. Ja. Sen den här motorhuslampan har ju också... Undrar var vi har den någonstans. Jo, den står där. Ja. Det är ju en sån här... Den har ju varit med på jättemycket jobb. Kanske inte så som det är tänkt att den här ska användas. Då är man ju en vanlig bilmekaniker som kanske byter tändstift. Den här har vi fått svets på, kap och... Du ser ju... Jämför dem. Ja, så nej men vi använder grejerna, så är det ju. Det är exakt. Och det som är roligt, allting funkar. Ja, exakt. Det som är roligt är att det överlever. Men det blir lite mer ljus ur den här än den gamla. Nej, men alltså lite sånt här smått och gott bara. Dammsugare. Är inte smått och gott i och för sig. Superbra dammsugare med fjärrstart. Så den här dammsugaren är ju den som du kan antingen tjonga i batterier. Ja, just det, 2 batterier. Tjonga i batterier och köra den. Och det är ju också alltså det är förvånansvärt användbart. Man tycker ju att man har ström överallt. Men så går man ut på gården och ska ställa ur lastbilen typ eller någonting. Men sen så har vi lite tillbehör här. Men här är ju liksom... Ja, det är ett armband också. Ja. Så antingen så bältesklips eller armband. Eller så drar man den bara på slangen. I änden på slangen. Ligger som en instrumentbrädan och borrar som du säger. Och har den där med sig. Bara slår dammsugaren och man är bara klart. Alltså det låter ju asfjantigt när man pratar om. Men det är ju... Alltså det är spar effektivisering. tid. Det är jävligt gött att ha med sig en dammsugare som man kan slå av där och då man är. Och starta igen. Men annars gör man inte det. Precis. Man dammsög det första hålet man borrar. Men sen orkar man inte. Nu jävlar får dammsugaren stå kvar där ute. Nej, men nästa ting jag var och hämtade, det var ju den här. Den här är ju väldigt... Oj, den var inplastad. Det var inplastat igen. Det är nästan så att man tror att den är ny. Det är inte här. Man är ute på fält och ska gänga någonting. Så nu jäklar. Är det ju så jäkla gött. Det är... Så jäklar. Det är lite fippligt, de här gamla. Det har ju något fint namn det där. Alla gängtaps. Den hållaren. Det heter något fint. Men sen, så här har de ju gjort. Så alla gängsnitt är ju sexkant. Så de klickar ju bara i. Ja. Man kanske ska sätta den åt rätt håll då. Så. Klickar i. Men du känner ju på den. Hur tung den är. Ja. Det är liksom... rejäla grejer. Fint krom som fan. Kolla vilken fin detalj. Den här ska jag bara vilja ha på väggen. Smidigt kit och så är det en liten gängtolk med. Ny propeller till mitt flygplan. Som jag har som lampa. Värma på honom i början. Ända ner till en 828 och upp till M12. Det är både tum och millimeter igen. Gött. Smutt.
Bra, då kan vi dammsuga och gänga. Ja, men de mer grejer får man fan inte se, eller? Nej, det får de inte. Nej. Det tar vi sen. Det tar vi någon annan då. Imorgon kommer kunderna till den. Då ska jag försöka mocka upp en bakskärm och sätta på lite hjul så han ser lite mer komplett ut. De har inte sett bilen med karossen på bottenplattan. Så de var ju här nu sista gången, då tog jag första kapet i den där bakrutan med rånluvan. Jag har tagit hjälp av en slaglaser och fått det här pressväcket. Så jag har fått det efter lasern. Så att den här stolpen här ska vi bränna fast i bilen, i bottenplattan, så att det kan börja gå och öppna dörren igen. För då har vi ändå skjutit ut den här 25 mm rakt ut utanför. Men så nu vill vi mocka upp bromscylindern och det här så att vi ska visa dem, och sen lika rattstången när vi ställer i stolen, att det blir lite längre bak än original för att dörrarna är förlängda och sådär, så att det är mycket som jag ska bolla med dem. Det vi håller på med just nu, det är att försöka mocka upp dörrarna. Vi vill ha den lite svulstigare, så jag kapade bort själva gångjärnsinfästningen och bredda på den. Så fick jag ut dörren, så det vart en lite mer svulstigare rakt ut liksom. Pilbågen. För då stämmer ju den också, pilbågen stämmer nu med huven. Ja, men jag har mycket frågor till dem, så att nu jäklar kör vi ett sista ryck innan mötet, så har jag lite mer detaljer till er hur jag ska bygga. Ja, man lär ju få till den här nu. Annars får jag själv av lackerarna sen. När de ska stå och slipa den här så där. Den bara är så här. Den ska ju vara så på den här sidan. Hård och fin och sen. Så att det inte blir någon tasp när den kommer ut i solen och värmen. När plåten rör sig av värmen.
Kolla här. Jag vet inte vad det här är. Nu har de samfraktat här. Kolla. Det här gjorde jag ju förra veckan. Delivery. Nu är det så här, det är POV. Det är lali. Är det vitt? Några grejer i alla fall. Kolla vilka snygga. Nu ska vi premiäröppna det strax här. Ja, nej, men målet var ju innan de kom att få på dit huven med gångjärnen. Det är en timme kvar innan de skulle anlända, så att Vi får se om huvudet blir stängd eller... vi får se. Första mäcket vi har ju satt dit instrukturen på en förstärkning av den här huven. Satt dit gångjärnen. Lite provisoriskt men... Väldigt provisoriskt. Bara för att se. Provisoriska killgissningar. Ja, nu är det väldigt killgissning nu. Vi har ingen aning för att vi vill ju att huven ska resa på sig. När man håller på med gångjärnen så går det att nypa här mitt på. Det är så enkelt. Men vi vill ju ha ett gångjärn som reser på sig och sen så går den upp. Och den killgissningen som vi håller på med nu, då har det sett jävligt bra ut. Släpper på den där. Vi släpper på den där så får vi premiäröppna lite grann. För att se om det är så pass så att vi har tänkt oss. Så nu har vi bara satt ett. Vi har ta emot muttrarna där lite grann för att hålla glipan. Men Den är ju jävligt ska oförstörd. jag bryta upp? Oförstörd. Ja, men, ja, den är nog lite sådär. Precis. Nu var jag över muttrarna i Ja, alla fall. nu sänkte jag ner den. Nej. Vad fan är det som jävlas? Jo, det är min skruv här. Jaha, det där fäste. Ja. Nu då? Wow. Och så ser... Ja, men det här känns jävligt bra. Men... Wow. Ja, så att den här instrukturen här har vi bara gjort lite provisoriskt nu. Och de här fästena. Så att det här är bara så att vi ser så att huven reser på sig och att de här huvudgångjärnen, att vi kan använda dem. Väldigt exklusiva från Ring Brothers. Från USA, de här gångjärnen. Så att det hade varit jävligt kul om vi fick kunna få till det här. Det visste inte de att de tillverkar PV-gångjärn. Fan vad förvånande får man bli. Nu har vi en grund och nu kan vi börja korsmäta och se så att verkligen allting linar. Och sen därifrån börja förstärka upp och börja plåtbeklä. Men det här känns ju fan skitbra. Vi skulle ha tagit bort den ifrån förstärkningen och knäckt till huven då.
Vi var lite snabba, vi hade han upp och ner. Så vi brände fast han, bara punktade fast han. Ja, han är lite för bred. Spets till spets. Precis. Så trycka ihop honom, flytta in honom lite grann på förstärkningen. Trycka ihop huvudet, ja precis. Ska vi slipa bort de där muttrarna också? Jag tror fan vi gör det. För de är med jävlas lite nu. Ja, vi börjar fan med det. Vi tar bort dem, ser vi. Men huvudbromscylindern har jag punktat upp också, så den är med nu där till exempel. Det fäste som jag skar ur också från Profordier. Och lika de här fästena till 5 mm stålfästena har jag också skurit från Profordier. Så nu börjar ju liksom allting komma på sin plats. För snart är det liksom börja plåtbeklä allting. Men vi måste ha med oss de här punkterna innan vi plåtbeklär typ torpedväggen och så. Precis. Ja. Ja, hade du lite tur. Ja, verkligen. Ja, han är hungrig. Nam. Vilket jävla Ikea-kök. Fan, det är den där då. Skön grej att bocka av. Kött. Gjort bit passar. Det är ett gammalt ordspråk. Det som vi har chansen att göra här, det är ju antingen gå fram, följa den här som huven och tillverka det skopet som jag pratade om här. Eller så gör vi en svanhals så att vi rundar till det här, så att vi integrerar dörren med framskärmen. Fast vi gillade det forseskopet som satt här. Ja, precis. Jag tycker också att när vi snackar om vingar och sådär, då är vi inne på lite racing. Då ska det fan vara ett skop här, tycker jag. Och framförallt, alltså, nu finns det inga liksom, hjälpmedel i bilen. Små backspeglar och allting, ingen farthållare och ingen radar. Det är bra att ha en backspegel och en polisbil bak. Precis. Och det får inte vara för stort ändå. Nej, men det ska ju vara en tidsenlig spegel. Det får de ju kommentera. De som... Titta på det Italvolante eller vad jag skrev på den där listan. Ja. Det var ju ganska snyggt, en sån här gammaldags. Ska den vara kromad eller ska den vara inlackat? Vi har inte mycket krom på bilen. Nej, det är ju modernt grejer. Jajamän. Var inte varit färgen? Nej, inte ens det. Du pratade förut om lister här framme. Ja, det enda jag skulle vilja ha, det är ju Volvo-loggan på de här. Här fram. Ja, nej, på de här. Jag skrev någonstans där för att få lite känsla av Cadillac touchband. Och det gör om
ett emblem, Cadillac-emblemet med skriva Volvo i det. Vi bara tar konturen av det där emblemet, Cadillac-emblemet. Det är lite kantigare att skriva Volvo i det. Ja, men Max har ett förslag där inne nu. Att vi ska ha V med oss. Alltså, De heter ju Escalade B och CTS. Ja, just det. Det är ju det här maskinpaketet. Det här är ju en PVV. Ja, men det här blir bra. Kan vi komma ner nästa fredag och se det klart? och så tar vi hjälp av lite bilen där också. Jag tycker också att det är säkert. Det får ju original. Ja, Du har haft ett möte med Cadillac CTS-kunden. Och det är ju en kamp mellan design och lösningar hela tiden. Så vi har punktat upp bara några skrotbitar och sett liksom proportionerna vart hjulen i husen kommer hamna och lite sådär. Det finns oändligt olika lösningar på design och hur det kommer att se ut och fram och tillbaka. Så att vi är väl eniga. Efter det här mötet så vart det väl liksom ett beslut hur skärmbreddarna kommer att se ut. Och sen har vi liksom som ratt och lite andra små detaljer som vi har gått och tänkt på och designat med paddan. Lite förslag till dem, vad det går att göra. Så att vi har fått en jäkla massa uträttade beslut att vi får gå all in på vissa saker. Så att, ja, men vi kan gå och kolla här för att se. Vi har kört fast stolpen här så att vi kan börja öppna dörrarna igen. Så de här gångjärna är utflyttade nu 5 cm ungefär. Ja, 3 kanske vart till och med. Det vart inte jättemycket. Han vart lite bredare och det gjorde vi för att han ska få ett flyt med huven kontra dörrpanelen. De här Volvo-emblemen som ska sitta på. Lite tajt här runt Max rör. Jäkligt. Så att det här är ju, allting går hand i hand. Så att när Max förklarar med printade röret, då får vi gå på med plåten och konstruera allting runt omkring. Nej, men vad fan är vi ner? Du håller på med plåten under kylan också nu i grillen. Det var inte så mycket kvar av den heller. Nej, så att vi kapar ner den rätt friskt. Ja. Shit. Original är ju liksom en stor del som sitter ihop och med huvudkonstruktionen och Ja. styrningar in till en smal kyla. Men nu får upp den där då. Ja, så jävla bra. Så vi spar de här är ju med på film lite hela tiden. Och vi har varit jävligt sugna på att kapa bort dem. Men jag tror vi använder dem som nollpunkt när vi mäter in de nya skärmarna. För vi kommer ju tillverka bra mycket ett nytt plåthav. Så att då kan vi använda det som nollpunkt och mäta lite ifrån. Men som sagt, det händer jäkligt mycket. Nästa vecka ska vi gå på typ min gröna Mustang och göra klart lite grejer ute i verkstaden. Så det är lite stilltid nästa vecka, men vi köttar på här inom kort igen. Men nu har vi i alla fall ett möte, så nu är vi lite mer hungriga och nu vet vi ungefär vilket design kunderna vill åt. Så ja, jag tror fan vi avslutar vloggen här, att vi tackar att ni har tittat återigen och vi laddar inför nästa vecka. Det är studiedag här, så jag har min lilleman med mig. Du får avsluta vloggen. Ska jag säga hej då? Hej då! Hej då!